Nu tjena. Oh. Hej. Härligt. Vem är du? Jag är Kasper. Kasper. Ska du sjunga? Ja. Jag ska sjunga This Town. Vad sa du? This Town. Okej, okay. This Town med? Niall Horan heter det. Okej. Kör igång nu. Det finns ingen stor så får stå. Nej, du har ju sån tur var bandet. Jag har ett band, ja. Nu börjar nu det börjar bli vanligt klockorna gå här. Nu börjar jag gäspa. Oj. Waking up to kiss you and nobody's there. Smell of your perfume still stuck in the air. It's hard. Yesterday I thought I saw your shadow running round. It's funny how things never change in this old town. So far from the stars. I wanna tell you everything the words I never got to say the first time around. And I remember everything from when we were the children playing in this fairground. Shall we stay with you now? Cause if the whole world was watching, I'd still dance with you. Drive highways and byways to be there with you. Over and over, the only truth, everything comes back to you. Okay. Alltså, vet du vad? Du skulle kunna få spela för mig en hel afton med lite rödvin. Och för att du sjunger så himla fint och så väldigt bra röst. Du har gått vidare. Kan du göra? Det kan du göra tydligt för dig. Kasper, det betyder att du får en guldbiljett. Kasper! Hälsa Lorry. Väldigt fint. Kasper. Jättefint. Så jäkla fint. Toppen. Men du Kasper, du måste faktiskt jobba på ditt uttal för det var inte bra. Okej, då gör jag det. Engelska uttalet, viktigt. Ja, jajamän. Ja. Ha det bra. Ja. Vi ses i Stockholm. Det gör vi.